Då välkomnar vi upp dagens nästa talare som Katrin Jansson från Enter Fonder, och hon ska prata om hur de väljer ut svenska småbolag. Välkommen upp. Tack så mycket. Katrin Jansson heter jag alltså. Hur gör jag nu då? Så. Och förvaltar svenska småbolag på Enter Fonder. Jag är faktiskt också fysiker i grunden, måste jag säga. Och jag, i mitt jobb så befinner man sig väldigt ofta i uteslutande manliga sammanhang, så det är extra kul att vara här idag förstås. Det jag tänkte prata om idag, först lite kort om var vi befinner oss idag på börsen. Och sen tänkte jag berätta varför jag tycker det är så bra med svenska småbolag just. Och försöka ge lite vägledning i hur man ska tänka när man väljer sina investeringar. Och sen så måste jag också sluta med att berätta varför det är så viktigt att kvinnor äger aktier. Lite kort om Enter Fonder då. Vi är en väldigt liten och tajt investerarorganisation. 4 förvaltare på svenska aktier och räntor. Vi är väldigt analysdrivna. Vi tycker det är viktigt att lära känna företagen vi investerar i bra. Vi lägger mycket tid på att resa runt i landet, träffa ledningsgrupper, besöka fabriker och så vidare. Allting för att få så god kunskap som möjligt om våra investeringar. Hållbarhet har varit en hörnsten i Enter under hela dess historik, 18 år. Och det är inte bara för att vi ska vara reko och schysst, utan det är också för att företag som jobbar hållbart ofta ger bättre värde över längre tid. Och det senaste tillskottet är också att vi mäter koldioxidavtrycket i alla våra aktiefonder på månadsbasis. Så det kan ni följa via vår hemsida om ni vill. Så nytt år alltså. Den här kurvan visar då det genomsnittliga säsongsmönstret för Stockholmsbörsen de senaste 7 åren. Man brukar ju se att året börjar ganska starkt med stöd av prognoser om bättre tillväxt. Sen brukar det komma lite besvikelser framåt vårkanten som sätter sig i kurserna. Och så slutar året starkt igen med förhoppningar om att nästa år ska det bli bättre. Så frågan är, kommer det se likadant ut i år? Ja, hittills har det ju varit nästan kusligt likt faktiskt. Men det finns också vissa skillnader. För första gången på väldigt länge så ser vi nu att det är mer positiva tecken. Inte bara i makro utan faktiskt även på bolagsnivå. Fler och fler bolag vittnar om bättre efterfrågan, bättre orderingång och så vidare. Så för första gången sedan 2010 egentligen så finns det faktiskt stöd i kurserna från bättre vinster. Och det är en ganska viktig skillnad. Sen är det klart att det kan komma besvikelser, det gör det väl alltid. Marknaden tenderar att vara ganska enögd och fokusera på en sak i taget. Just nu har fokus hamnat väldigt mycket på att konjunkturen håller på att förbättras, medan den politiska risken som fortfarande är ganska överhängande, den har hamnat lite grann i förmundan då. Så vi har haft 7 starka börsår, ska man då börja bli lite orolig? Det är inte säkert, och det tänkte jag visa med den försiktiga tjuren. Det här visar då historiska uppgångsfaser sedan 1980, det är det vi brukar kalla för bull markets. Vi befinner oss här nu längst nere på den röda linjen, så ja, det har varit en lång uppgångsfas, men den har varit väldigt försiktig och måttlig, och det gör att det bör finnas mer att hämta. Och en bidragande faktor det är också att vi har extremt låga räntor. Kapital, alltså många ränteförvaltare kämpar ju för att överhuvudtaget få någon positiv avkastning idag. Och kapital vill arbeta och det vill ha avkastning, och då söker det sig till börsen och aktier. Och jag förvaltar ju då som sagt svenska småbolag, och vad är det som är så bra med det? Jag tänkte illustrera det med de här fiskarna. Och den stora fisken där ska symbolisera de stora börsbolagen. Det är många gånger väldigt fina bolag som är väletablerade och starka. Men de kanske är lite trötta och de har inte så mycket plats kvar att växa på heller som ni ser. Och jag vill inte ha några sådana här feta fiskar i portföljen, utan jag vill ha de här små, snabbfotade. Jag har inte fiskar några fötter, men de är som lite mer agila och som har gott om plats att växa. Lite tramsigt kanske och flummigt, så jag ska försöka bli lite mer konkret. Vi kan börja med att undra och titta lite i backspegeln. Så här har det då sett ut historiskt. Det här visar avkastningen för små bolag, den små blå linjen, jämfört med stora som är den röda. Och det är en viss skillnad. Om man till exempel investerade då 100 kronor för 15 år sedan, så hade man idag haft 400 kronor om man investerade i stora bolag, till exempel via en typisk svensk indexfond. Och 800 kronor om man köpte småbolag, och det är en viss skillnad. Så varför är det då så här? Jo, tillväxt. Små bolag har under nästan alla tidsperioder levererat bättre tillväxt i sina vinster. Och varför är det då så? Jo, dels är det såklart lättare att växa från en liten bas. Många svenska småbolag har varit duktiga på att växa genom förvärv.
Och sen är det också många som befinner sig i nya, lite mer snabbväxande nischer. Så hela tiden har småbolag överlag varit bra på att överträffa förväntansbilden. Och det har gjort att marknaden har fått höja sina prognoser för vinsterna. Och det tenderar att vara en väldigt viktig drivfaktor för kursutvecklingen. Och sen ska vi komma ihåg också att den röda kurvan här, stora bolag, har ju tyngts av börsjättar som till exempel Ericsson, H&M ett annat exempel, som har kommit från de här starka fina positionerna men inte riktigt lyckats att fortsätta leverera. Och det är någonting som jag upplever oftare drabbar de lite större bolagen. Så hur ska man då tänka när man ska välja investeringar? Ska man bara välja det som är billigast? Man har alltid fått höra att man ska köpa billigt och sälja dyrt. Men jag brukar tänka att det som är väldigt billigt ofta är det av en anledning. Jag förespråkar istället att man ska titta på aktier som har god kvalitet. Och det vet man ju att om man köper kvalitet, då får man ofta betala lite mer. Men det är också här man får bättre värde under en längre tid. Och sanningen är förstås att det är massa aspekter som är viktiga. Man försöker ju hitta nästa stora vinnare. Och det man egentligen försöker göra är ju se in i framtiden. Man önskar att det skulle vara så härligt. Det är det ju tyvärr inte. Allt annat än glasklart ibland. Men ni som tittar på börsen, ni vet ju att priset på tillgångar varierar. Det går upp och ner. Utmaningen är ju att försöka hitta en aktie som har en långsiktig värdepotential. Jag vill alltså mena att man ska skilja mellan pris och värde. Och det finns också en känd man som det har gått ganska bra för som heter Warren Buffett. Som har sagt att pris är det du betalar, värde är det du får. Och här är då en metod som jag brukar ha som utgångspunkt när jag väljer mina investeringar som har visat sig funka ganska bra över tid. Och det är att försöka identifiera aktier som har god kvalitet, som man kan köpa till ett vettigt pris och som också har stöd i sina operativa trender. Och jag tänkte ta några exempel på det då. Det första exemplet är Thule, ett konsumentbolag som jag tror att säkert många av er har kommit i kontakt med. Man kanske har sett småbarnsföräldrar som är ute och joggar på stan med de här specialanpassade barnvagnarna. De har även takboxar, cykelhållare, överhuvudtaget produkter som underlättar för ett aktivt utomhusliv. Och det är en nisch som är på snabb framfart. Där har Thule lyckats positionera in sig och ta en väldigt stark position. Man har bra produkter, premieprodukter som kunder efterfrågar och är beredda att betala för. Och Thule är också väldigt snabbfotade på sin produktutveckling. Snabba på att uppfatta nya trender. Och ha produkter på plats som kunderna efterfrågar. Så det här tycker jag då är kvalitet. Det är ett starkt varumärke och de har levererat god tillväxt och bra lönsamhetsutveckling också. Så om vi kollar lite grann på aktien då. Den här kurvan visar då priset på aktien. Och här är det mätt som enterprise value mot EBIT. Det är alltså bolagets totala värde inklusive nettoskuld jämfört med intjäningsförmågan. Och ja, det har ju varierat då, upp och ner. Under senare år. Men det vi kan se på värdet på aktien, det har stadigt ökat. Det är ganska nytt börsbolag det här. De kom till börsen sent 2014. Och sedan dess har kursen fördubblats. Så det har alltså varit en väldigt god investering. Och mycket av det har ju varit tack vare att de haft de här bra operativa trenderna. Så du kan säga, check i boxen på det här. Bra kvalitet, vettigt pris och med stöd i operativa trender. Det nästa exemplet jag vill ta upp är ett bolag som heter HiQ, som är ett IT-konsultbolag som har funnits i drygt 20 år. Idag är de en av de absolut starkaste aktörerna i Sverige inom IT-consulting. Och man kan ju se här på priset på aktien. Det har ju gradvis stigit. Det är också i takt med att kvaliteten i bolaget har förbättrats och investerare har blivit mer och mer beredda att faktiskt betala för den kvaliteten man får. Så hur har aktien rört sig? Ja, det tog ett tag, men de senaste 2 åren så har investerare fått en väldigt god avkastning i den här. Så det här var någonting för den lite mer tålmodiga alltså. Idag är det väldigt het efterfrågan på HiQs tjänster. Det är massor med bolag och branscher som behöver digitaliseras. Och där tror jag att HiQ har ett smörgåsbord framför sig. De är väldigt väl positionerade där. Så återigen, ja, kvalitet, priset. Ja, man kanske kan tycka att det är lite högt ibland, men de har definitivt stöd i operativa trender i alla fall. Sen tänkte jag ta upp ett exempel av ett annat slag och det är Ericsson. Det här var ju en framgångssaga under stora delar av 90-talet. Aktien handlades på nära 700 kronor år 2000. Och då utgjorde det också en väldigt stor del av Stockholmsbörsen.
Vilket innebar att alla de som förvaltade indexfonder var tvungna att ha lika stor vikt i sina portföljer. Ju mer aktien steg, desto mer var man tvungen att köpa i de här indexfonderna och desto mer steg aktien ytterligare tills då bubblan en dag sprack. Och då gick det ganska fort ut för aktien tappade mer än 90% av sitt värde på 2 år. Så att det är ett exempel på hur fel det kan bli när man jagar index. Sen kan vi ju zooma in lite grann på Ericsson de senaste 10 åren. Ja, den har ju absolut sett billig ut. Det är nog många som har tyckt i många tillfällen. Men det är någonting som inte har betalat sig speciellt bra, för aktien har faktiskt halverats en gång till då. Nej, ingen kvalitet. Ja, priset har varit lågt, men man har inte heller haft stöd i operativa trender. Så jag tycker man ska akta sig för att bara köpa billigt. Och ibland blir det helt enkelt väldigt fel. Och det för mig då osökt in på någonting annat som jag tycker är fel. Och det är det här temat som vi har varit inne på tidigare ikväll också. Jag kan börja med, varför är det då så viktigt att kvinnor äger aktier? Vi vet hur det ser ut i samhället. Kvinnor kommer ofta in med lägre löneanspråk trots liknande utbildning och erfarenhet. Hamnar ofta i låglönyrken, tar större ansvar hemma, jobbar deltid, tar hand om barn. Och det blir ganska stora siffror under livstid faktiskt. Sen är det flera studier som visar att kvinnor tror att de inte kan tillräckligt mycket för att välja aktier. Och det är ju såklart trams. Det är självklart att kvinnor har precis samma förutsättningar som män att välja aktier. Som de gjort förmodan sitter någon här inne idag som har sådana tankar, så släpp dem genast, så har jag sagt det. Trots då att kvinnor tjänar mycket mindre än män så är skillnaden i sparkapital ännu större. Och det borde ju förstås vara tvärtom. Det får ganska stora konsekvenser den dagen det är dags att gå i pension, om inte annat. Och det viktigaste är att faktiskt komma igång, tycker jag. Lite på samma tema, så här ser det ut idag. Män investerar i större utsträckning i aktier. Både via aktiefonder och dels genom direktägda aktier. De är mer aktiva och de gör också större överföringar. Så varför är det så viktigt att jämföra just aktier och räntor? Vi vet ju att liksom kvinnor sparar på bankkonto och man sparar i räntefonder. Men vi vet att aktier ger bättre avkastning på sikt. Ja, det är högre risk, men det blir också bättre resultat. Och jag har ju pratat om börsen lite grann. Och ett tips är ju också att man kanske inte ska flytta allt sitt sparkapital samma dag, utan det är extremt svårt att tajma börsen. De enda som har lyckats med det har nog bara haft tur, skulle jag tro. Så jag brukar rekommendera att man månadssparar och man sparar långsiktigt. Så här har det sett ut sedan 1980. Så jag har ju pratat om vikten av tillväxt. För det är ju det som har gjort att småbolag har levererat så bra historiskt. Och då tänkte jag ta upp ett annat exempel där det också är viktigt. För man kan faktiskt ha samma tänk när det gäller sina egna investeringar. Så. Här är en graf då, om man sparar månadsvis. Säg att man sparar 800 kronor i månaden under 25 år på ett bankkonto med 2%. Och 2% är ju såklart en extremt generös siffra, för det är det inte ett bankkonto som ger idag, knappt en räntefond heller. Men säg att du gör det varje månad under 25 år, ja, då får du 300 000 ungefär i periodens slut. Det är ju bra, men säg att du istället investerar i aktier där du kanske kan förvänta dig 8% årlig avkastning. Då har du 760 000, och det är ju mer. Ja, ni ser vad jag är på väg med den här. Man får ju såklart välja själv hur mycket man kan avvara beroende på livssituation och inkomst och sådär. Men säg att man kan vara ännu lite mer sparsam och spara dubbelt så mycket. 1600 kronor i månaden på 25 år. Då har du 1,5 miljon. Så det här är bara ett sätt att visa att det spelar väldigt stor roll vad du väljer att göra idag. Effekten är exponentiell. Och det är klart att det inte kommer vara så här jämn utveckling, utan det kommer ju förekomma år när börsen är väldigt svag och så andra år kommer den vara stark. Men på lång sikt så ger det här en realistisk bild. Och som sagt, jag tycker det är viktigt att bara komma igång. Folk lägger ganska mycket tid på att spara pengar på annat håll. Vissa kör gladeligen genom hela stan för att tanka 10 öre billigare. Men när man satte sig kanske en timme i månaden och bara såg över sitt månadssparande, sitt pensionssparande, barnens investeringar, så finns det otroligt mycket mer pengar att tjäna. Och ja, det enda man vet egentligen med säkerhet när man sätter igång det är att det kommer att bli fel ibland. Det kommer att bli väldigt fel. Det kan jag stå för egen erfarenhet också. Men på sikt så kommer det att löna sig, och det kan jag verkligen garantera. Och som ett alternativ så finns det också väldiversifierade aktiefonder.
Och bara som en personlig reflektion, så alla börjar någonstans, det gjorde jag också. Jag har inte växt upp med något starkt aktieintresse, utan det kom i vuxen ålder. Och nu har jag vad jag tycker i alla fall är det roligaste jobbet jag kan tänka mig, och det är förvalta en egen aktiefond. Så jag får passa på att göra lite reklam för den. Den har gått okej hittills. På 1,5 år så har den avkastat 34%. Och det är såklart efter avgifter. Så jag hoppas att ni kommer mer och pratar med oss i vår monter. Vi står där uppe, Enterfonder. Så återstår bara för mig att säga tack så mycket och framförallt lycka till med era investeringar. Jag tänker vi kan passa på att ta någon fråga från publiken. Ja. Vad som står på axlarna på graferna. Ja, var det den här du tänkte på? Den? Den där. Den här visar uppgångsfaser på Stockholmsbörsen sedan 1980. Och den är lite knepig. Den längsta uppgångsfasen vi har haft är under 90-talet, 92-98. Det här är alltså hur länge den har pågått. Och höjden är vilken avkastning det var under tiden. Och nu är vi här i den röda linjen som har pågått länge, men den har inte varit så brant. Det här visar ju bara i förhållande till utgångspunkten. Och det beror också på underliggande vinster, vad man jämför med. Så vet jag inte vilka som säger att det är övervärderat. Det håller inte jag personligen med om. Utan det vi ser nu är faktiskt att det finns ett stöd i underliggande vinsttillväxt. Där vi har kommit från en ganska lång period där vinsterna egentligen har stått ganska still. Och när vi nu ser att det börjar ta fart i konjunkturen och vinsterna börjar växa, då tycker jag själv att börsen ska vara ganska högt värderat. För det är då vinsterna kommer i kapp framåt. Har vi någon mer fråga? Jag tänkte på en sak. Småbolag är ju lite känsligare. Det kan ske en del i kurserna. Hur skyddar ni mot det? Ja, man brukar ju säga att småbolag är lite mer volatila. Och det stämmer väl ibland. En anledning är ju att de ofta är mindre omsatta aktier. Det är lite sämre likviditet i dem och sådär. Så det är ju någonting man får ta i beaktande helt enkelt. Jag har fortfarande en ganska liten fond. Så att för mig är det inga problem att gå ner och titta de här lite mindre bolagen. Men det är någonting man får leva med småbolag också, och därför är det ännu viktigare att man har lite längre tidshorisont också i de här formerna av investeringar. Och hur ofta ser ni över att bolag ni investerar i uppfyller kriterierna som ni har? Dagligen skulle jag säga. Det sker ju ny information hela tiden. Det är ett ständigt liksom pågående utvärderingsprocess. Har vi en fråga till? Okej, frågan var hur mycket jag har utanför Sverige. Det är en fond som är fokuserad på svenska aktier. Så att en absolut majoritet ligger där idag. Då. Idag har jag faktiskt bara en aktie som inte är svensk. Det är ett norskt bolag som heter Tomra som gör pantmaskiner. Tack så jättemycket, Katrin. Ska vi se om vi hinner med. Ja, min tippning. Frågan är hur börsåret slutar. Och det är alltid väldigt svårt att svara på de här stora frågorna kring börsen. I och med att jag fokuserar mer på att hitta enskilda aktier. Men min bästa gissning, om jag skulle säga någonting, så tror jag att vi slutar på en högre nivå än där vi befinner oss idag. Men jag tror att det kommer komma sättningar längs med vägen. Men just med det jag var inne på, att jag tycker det finns en väldigt sund vinsttillväxt som vi ser fler och fler tecken på, så tycker jag det finns anledning för börsen att komma upp lite grann. Tack så jättemycket. Och har ni fler frågor till Katrin eller Enterfonder så finns de där uppe efteråt.